sannolikhet, va? Det måste ju betyda någonting som är likt sanning. Men riktigt lika sant som sanning är det inte om det är sannolikt. Och därför så är det väldigt synd, tycker jag, att vi tydligen från och med i år, på grund av de rådande konjunkturerna, antar jag att vi inte längre har råd med några riktiga sanningar, utan att vi måste nöja oss med sannolikhetskalkyler. För de blir inte riktigt lika pålitliga. De blir till exempel väldigt olika före och efter, va? Jag menar, till exempel före Harrisburg, då var det ju ytterst osannolikt att det som hände i Harrisburg skulle hända. Men sen så fort det hade hänt, då rakade ju sannolikheten plötsligt upp till inte mindre än 100%, så att det blev nästan sant att det hade hänt. Ja, men bara nästan sant. Det är det som är det konstiga. För det är fortfarande så att de går omkring och tycker så här lite mer i smyg att det där som hände i Harrisburg, det var nog så ytterst osannolikt så att egentligen har det nog inte hänt. Ja, hela socialdemokratiska partiet till exempel, de har ju gått och väntat i över ett halvår på att få veta om det som hände i Harrisburg har hänt eller inte. Innan de har kunnat bilda sig en uppfattning om ifall de ska tycka att kärnkraften är så farlig som den skulle vara om det som hände i Harrisburg har hänt. Men nu har de ju äntligen bestämt sig, och nu har de tydligen kommit fram till att det som hände i Harrisburg inte har hänt. Men att vi å andra sidan måste ha mycket bättre säkerhetsanordningar så att det inte händer här också. Alltså, jag förstår mycket väl den här långa tvekan, därför att enligt alla hittills tillgängliga sannolikhetsberäkningar så har det ju varit så att en sån där olycka inträffar kanske bara någon enstaka gång på flera tusen år. Jag menar, då är det ju inte särskilt troligt att den skulle ha hänt redan nu. Utan det är väl i så fall betydligt mer sannolikt att den har inträffat längre fram. Ja, och då kommer ju saken i ett helt annat läge. För jag menar, det kan ju inte vi ta ställning till nu. Då